gamla sagorna berättar om ett horn vars kraft var oerhörd. Med hornet kunde man styra över solen, men också framkalla jordens undergång. Var det finns är det ingen som vet, fast många har känt sig kallade att söka. Det var på Färöarna som Meridiana dog. I det förfärliga stenhuset, tillfångatagen av från troppen. Även om Mortensen lyckats ta fram en kopia av skattkartan var allt nog ändå för sent. Men vi kunde i varje fall ge Meridiana en enkel begravning. Det jag åker till Island. Kan du inte göra, Holger? Det är ju en hel armé, det sa hon ju själv. Det är dags att ge upp nu, du. Det är dags att åka hem. Jag kan inte sluta så här. Jag måste. För Marianas skull. Jag är ledsen, Holger, men jag följer inte med. Inte den här gången nu. Nej, jag kan inte begära det heller. Dessutom måste ju planet lagas ordentligt. Okej. Här är kartan, du. Här är latinsvensk lexikon. Det står ju på latin på kartan, så tänkte du kunde behöva den. Ja, tack. Vi ses kanske aldrig mer. Jag vet inte om du är dum eller modig, Holger. Von Troppen och Svarta Solens brödraskap hade nog redan hunnit till Island på väg mot Gjallarhornet. Men jag var tvungen att försöka stoppa dem, om ett annat för Meridianas skull. Allt jag hade till min hjälp var den uråldriga kartan över Island. Och på den var en väg utritad som jag skulle följa. Men hur skulle jag hitta den? De enda ledtrådarna på kartan var några få riktmärken skrivna på latin. Men tack vare lexikonet lyckades jag översätta dem. Vad var det för märkliga platser jag skulle passera? Dimmiga viken, brinnande berget, eviga isen och till sist mörka borgen där Gjallarhornet fanns gömt i vikingakungens grav. Den lilla fiskebåten seglade in mot Islands sydvästra kust, precis som några norska vikingar gjort för över 1000 år sedan när de upptäckte ön. Jag hade kommit till världens nordligaste huvudstad, Reykjavik, döpt efter de varma, rykande källorna runt staden. Reykjavik. Detta var alltså den dimmiga viken. Språket här är nästan likadant som de gamla vikingarnas språk. Och jag såg främmande bokstäver på gatuskyltarna. Jag skulle alltså fortsätta här från österut mot nästa riktmärke. Samma tanke malde i mitt huvud. Jag måste hinna före Svarta Solen. Jag hyrde en islandshäst som hette Bifrost. Och red ut på Islands trädlösa vidder. Marken vi red på
övergick efter ett tag från grönt gräs till svart sand och sten. Det var lava från vulkanen Hekla, vars otaliga utbrott gjort landet här sterilt och svart. Jag förstod att jag kommit till brinnande berget. Bifrost behövde beta och jag behövde vila. Så vi stannade vid ett gammalt isländskt torvhus. Nästa riktmärke på min väg mot Gjallarhornet var Glacialis Eterna, den eviga isen. Då jag kände den första isande vindpusten. Nästa morgon kom stormen. Snart var jag framme vid Vatnajökull, Europas största glaciär, där snön låg året runt, eller som det stod på kartan, den eviga isen. Härifrån skulle jag rakt norrut mot den mörka borgen. Det blev allt svårare att ta sig fram och jag vet inte om det var vinden eller om Bifrost anade ondskan i luften. Men plötsligt vägrade han att fortsätta. Jag blev tvungen att lämna honom där för att fortsätta till fots förbi Vatnajökull smältvatten mot Gjallarhornet i vikingens grav med en ynklig förhoppning om att hinna fram i tid och stoppa från troppen från att blåsa i hornet och framkalla Ragnarök. Till orkan och himlen blev oroande mörk. Jag började sakta ana att allt var för sent, att Gjallarhornet hamnat ifrån troppens händer och att det här var slutet på min resa och början på en värld i evig vinter och mörker. En eru allir bæir á Vestfjörðum einangraðir vegna óveðurs, ófærðar og snjóflóðahættu. Veðrið fór að versna upp úr miðnætti og þá fór strax að teppast ferð á fjallugum á norðanverðu landinu. Versta tjón hjá okkur hefur Norðurlandi síðan 1995. Bílar lentu þessum eins og hér sést, enda flestir ennþá á sumardekkjunum. Det blev allt mörkare och kallare. Vinden sved och nu visste jag allt hopp var ute. Men om Vales lysande ättling, Odens son, i den röda hjälmen går mot ormen att kämpa, slår hornet ur handen och blåser. Sista biten leddes jag rätt av Gjallarhornets donande stämma och så var jag framme vid Dimmerborgir, den mörka borgen.
ett stort lavaområde med märkliga formationer. Aldrig någonsin att jag känt mig så ensam och liten som då. Mortensen. Hur kom du hit? Ta den där galningen med hornet nu. Gör det för Meridianas skull. Jag håller ställningen här nere. Tänk inte på mig. Jag klarar mig. Kom och ta med era fegisar. Lilla krympistol. Funkar nu. Snälla. Oh!
väl av den här världen som du älskar så mycket. Söta, de är sådär små det. Hur funkar det? Ja. Vad ska vi göra med dem då? Nej. Vi låter dem vara bara. Fjällräven tar dem. Jag känner på mig att du vet, Meridiana, att vi klarade det. Och jag lovar, jag kommer aldrig sluta vara en riktig geograf.